I Malmö stad har vi redan tillgång till framtidens bilism. Vi fasar ut gamla bensin- och dieselbilar till förmån för bilar som körs helt fossilfritt. Miljöbilstrategin för Malmö stad säger sedan 2017 att bilar som köps in till kommunen i första hand ska drivas av el eftersom vi vill minska utsläpp och buller i staden. Redan nu kör 9 av 10 Malmö stadbilar på el eller biogas. Elen som vi laddar våra bilar med är 100% fossilfri. Gasen som vi har upphandlat heter Biogas 100. Den är helt fri från fossil naturgas och utvinns istället från lokalt matavfall. Förutsättningarna i kommunen gör körningen så ren det bara är möjligt. De flesta förvaltningar har el- och gasbilar, även om inte alla medarbetare vet om det. De som är vana vid bensinbilar kanske är nyfikna, men lite rädda för att köra en bil med den smarta tekniken. Jag heter Christiane Linderoth och jobbar inom ASF som arbetsledare för lokalvård. Vi är 3 kollegor som kör dagligen runt i Malmö och följer upp och instruerar våra deltagare. Jag blev jätteglad när jag fick denna elbil, för den är lätt att köra, lätt att ladda, man behöver aldrig tänka på tankningen och den förpestar inte miljön. Jag heter Krille och jobbar på fastighets- och gatukontoret. Ofta cyklar jag eller åker buss när jag ska ut. Men ibland behöver man en bil om man ska på lite längre utflykter i verkligheten. Idag kör jag en gasbil som går på Biogas 100. Det är precis som vilken bil som helst. Det är lite annorlunda att tanka, men när man väl kör den så är det precis som att köra en gammal bil. Förutom att det är fossilfritt förstås. Jag heter Mikael Engdahl. Jobbar på kommunteknik som fastighetsskötare. Jag har 17 fastigheter att köra runt på i hela Malmö. Och det blir många mil att köra runt på. Och för detta här har jag absolut inget dåligt samvete för att köra en elbil. Min bil är utrustad med ISA, digital körjournal, som alla Malmö stadsbilar ska ha. Och det är skönt, för då slipper jag föra en egen körjournal. Du gör det enkla miljövänliga valet som redan finns i Malmö. Gör som de flesta av dina 25 000 medarbetare och välj el- eller gasbil nästa gång du behöver köra i tjänsten. Finns det inte redan elbil där du jobbar kan du prata med den som är bilansvarig. Varje gång någon av oss gör ett aktivt val att köra elbil gör det skillnad.